Odagot folk ha deixat Bravemunde, uei che vam viaggiat a Cap din carislo suedeso de Gotland. E o bero islo di 600.000 poblans di o superficie auta grano come il nord de Vascoa. Per Gotland che si parlo et suedes reiau, mes sustut et dialecte suedes lucau aperat gotländska, c'est-à-dire et gotlandes, qui serait udrin come l'equivalent de ce qui aperam a cops et francitan, mes qui serait badut era fai su mei communo de parla. Praco era il luengo historico del loc che io il luengo germanico e scandinavo ad espart aperado gutamol. Literalmens et parla, mol, tet gotlandes, gutar. Hoy en dia è gutamol che chic parlat. Dus de sus 4 dialectes que seren quasi disparescuts, que demoran principalment et dialecte meridional e et dialecte de fora, e o isloto de 500 poblans mei en nord. Atavet plaga hat, e o islo de 600.000 poblans da 2 luengos de separados en 2 dialectes prerio, 4 dialectes pre-raudo, sens parla de tuts es dialectes suedes arribats da munde de suedo continental, e tutos eras luengos di migracion. Et gutamol, che è revolution moderno de so qui aperon et gutniska, era luengo gutnico, en a quau esten grabados mei de 300 peiros runicos entere segle 10 e segle 7. Carotabe era luengo de 2 textes det comença det segle 13, era saga des gotlandes, que cundo era legendo de puplament de Gotland, e era lei des gotlandes l'un texte juridic. E passat que io causo, meschino era situacion adaro, que erat vam demanda directaments a Mathias Lachon det Gutamols Gilde, era institucion en cargo de Gutamol. Prata ger nog ett par till år som kan hända, men det är nog mer som förstår det. Ja, hem finns det och det försöker bara prata vidare med barn det, men i skolan det har försvunnit precis, men vad ska försöka få igång det igen? Ja, staten bryr sig nog inte om det nej, för eftersom vi är så små, men regionen försöker vi ju få in det lite reklam till turister och sånt och hjälpa till i skolan så mycket det gör det. Det är väl till att försöka arbeta för att Gutamålet vidare och säga till att det finns med i språket här på Gotland och till Åbani i framtiden. Överliv det kommer alltid att göra, men kan hända ett annat sätt mer kulturellt eller så att det blir en rolig grej och får historia vidare, men det är nog inte så många som kommer att prata tyvärr. Hoy en día que si gen tutu causos variados en Gutamol, cum concurs de escritura, libes per mainatjes, e o comedio musical. O aquesto video du autoescola che pensenio tutto che causaveta passau controle tecniche in tutto tranquillitat. Och så kikar vi på kölvätsko. Det är den där burken upp till vänster där. Se på den. Det ska finnas 2 markeringar, max och min. Och det ska vara mitt i millum. Och skaka lite på burken och se att det finns lagom vätsko. Che speri che tutta che roi pavera premetud de viaggiata ad autos terros illuengos, scienz de desbrumba che per esta in situacions diferendos cabem tutu eras mas en amedis o bugado. I scienz de forçadaments treballa amasos che spodem tustem balja ucop de ma o inspiras et zus tet zaudes. Heira!